Tolle 34 jaar ouder. Hallo. Negative 6 multiplicera med negative 2 dividerar med 4. Vi räknar först täljaren, så har vi negativ är positiv 12. Det är negativ och negativ, det är positiv 12. Dividerar med 4, så får vi 3. Vi har B där. Vi har negativ 24. Dividerar med 2. Multiplicerar med negativ 6. Så har vi negativ 24. Dividerar med negativ 12. Den här är negativ 12. Så har vi positiv 2.